Därför att det är ett sånt sällsynt vedervärdigt system. Att på grund av människors hudfärg döma dem till en mycket sämre tillvaro. Och det är en skam för världen så länge detta består. Ja, det är mord på Sveavägen. Det var en slakt. Och det var en slaktare. Det var bödel som visste precis vad han ville. Han blev inte skjuten som statsminister. Han blev skjuten som privatperson. Polisen säger att mordet av allt att döma var mycket noga planlagt. Och alla personer med walkie-talkies på varsin sida om Sveavägen som man hörde liksom. Jag trodde att man i mordutredningar alltid gjorde bandade förhör med de väsentliga personerna som har funnits på platsen och som är viktiga. Makalöst ointresse. Och det är klart att man försöker liksom suggerera sig fram till att få ihop bilderna om man var säker på att det var dem, så vill man ju få det att överensstämma med sitt eget vittnesmål. När sanningen om det här kommer fram så kommer det svenska samhället att förändras i grunden. Sydafrika, vilket jag personligen tycker är ett ganska intressant uppslag med tanke på att det är en ganska konkret motivbild. Det pratas mycket om Sydafrika och det är flera personer som har tagit kontakt med oss och haft intressanta synpunkter på det här uppslaget. Fick Craig veta att Palme var nyckelpersonen i att ena sydafrikanska anti-apartheidrörelsen. Det var min tanke och det har jag trott allt sedan dess. För att verkligen förstå hur världens största mordutredning fortfarande är olöst och har kantats med så mycket märkligheter genom åren, behöver man förstå hur tiderna var 1986. Hur officiellt neutrala Sverige utrikespolitiskt balanserade på en mycket tunn linje mellan öst och väst under kalla krigets dagar, trots att det redan fanns hemliga avtal med väst. Det är därför som mordet på Olof Palme blivit världens största mordskenutredning. Polisen och Palmeskenutredningen hjälpte alltså de egentliga mördarna av Sveriges statsminister Olof Palme den 28 februari 1986 att komma undan och slippa straff för mordet. Bara för att det fanns mycket viktigare säkerhetspolitiska intressen att skydda än att straffa de skyldiga i världens största mordmörkläggning. Allt för att skydda den mångårigt uppbyggda topphemliga NATO-ledda Stay Behind-rörelsen som ingick i det hemliga avtal som Sverige hade med USA och NATO under kalla krigets dagar, när neutrala Sverige samtidigt försökte förbättra relationerna med Sovjetunionen och försökte arbeta för nedrustning i världen. Alltså, allt för att skydda den topphemliga Stay Behind-övningen som planerades och pågick just på mordnatten, samtidigt som Olof Palme blev avrättad i ett mycket välplanerat attentat av sydafrikanska säkerhetsagenter i korsningen Sveavägen och Tunnelgatan. Det som hände på mordkvällen var att Olof Palme själv, denna kväll, hade planerat ett kort möte för att överlämna något till sin långväga vän Theo Soranakis från Kreta på vägen hem från biografen på mordkvällen. Eftersom Olof tidigare fått ett hus av Theo på Kreta, några månader innan mordet, när Olof blev utsedd till hedersmedborgare i den lilla byn Mokos på Kreta, ville inte Olof synas mer officiellt med Theo, speciellt som den för Olof jobbiga Harvard-affären pågick som allra hetast i media vid den här tiden. Samtidigt som Olof inofficiellt skulle träffa sin privata vän så passades det även på att anordnas en Stay Behind-övning när ändå paret Palme var ute och promenerade på stan. Det är därför som både länspolismästare och tidigare Säpo-chef Hans Holmér och den dåvarande Säpo-chefen P.G. Ness syntes rekognosera vid mordplatsen en tid före mordet för att planera för övningen. Den uppgiften som kommer från en person som letade efter ett systembolag på platsen och stötte på herrarna i korsningen. Den topphemliga Stay Behind-organisationen som William Colby sedan länge byggt upp i Sverige, som var en del i det hemliga avtalet mellan Sverige och USA och NATO. Den organisation som oftast var knuten till den inhemska säkerhetstjänsten i alla de länder den förekom.
Den organisation som både Olof Palme och Sven Aspling var delaktig i, Sven, som var den sista personen Olof pratade med i telefon på mordkvällen. Innan det sedan en tid planerade biobesöket skedde. Det är därför som Olof som Mårten redan hade berättat för vänner att han skulle på bio denna kväll med föräldrarna. Det var därför som Olof kom tidigt till biografen för att hämta redan bokade biljetter till bra platser i mitten av salongen. Det är såklart därför som Olof Palme inte hade några livvakter på mordkvällen, eftersom det redan fanns en stor hemlig övning runt paret som skulle bevaka Olofs korta möte med Theo utanför Dekorima. Det är därför som Lisbeth på sjukhuset berättade för en sköterska att det var Olof som ville gå förbi Dekorima. Vad ingen visste om var att det sedan länge planerats en attack mot Olof av sydafrikanska säkerhetsagenter genom att infiltrera paret Palmes vänner på Kreta. Det är därför det finns dokument som visar att superspionen Craig Williamson var på Kreta tiden före paret Palme kom dit på semester i september 1985 och använde personerna på Kreta för att komma nära en oanandes och oskyddad statsminister. Precis det som hände flera månader senare, när Olof själv arrangerade mötet med Theo på vägen hem från bion och den afrikanske yrkesmördaren Anthony White väntade i hörnet av Dekorima på att mötet med Theo skulle avslutas för att då enkelt och effektivt kunna kliva fram och avrätta Olof Palme och skada Lisbeth Palme för vad som från början, rimligen, var tänkt som ett barmhärtighetsskott. Det är därför som Lisbeth på sjukhuset berättade för den första polisen att det var 2 gärningsmän, eftersom hon trodde även att Theo var delaktig i mordet, trots att han var lika inlurad, han med. Det var ju Olofs möte med Theo som möjliggjorde hela dådet, vilket Lisbeth såklart visste om, eftersom de pratade med honom vid reklampelaren, precis det som taxichauffören Anders Delsborn uppgav i det allra första vittnesförhöret under natten, när han till och med berättar hur de stod i förhållande till varandra och samtalade. Precis efter skotten insåg alla vad som hänt, och då prioriterades det att städa bort den pågående stay behind-övningen, och alla inblandade utrymde hela området. Det är därför det tog sådan tid för polisen att komma till platsen. Det är därför som Lisbeth Palme sprang fram och tillbaka förtvivlat och puttade bort hjälpande personer som försökte rädda Olofs liv, samtidigt som hon sprang ut i gatan och viftade på hjälp, eftersom hon visste hur många personer från den topphemliga organisationen det redan fanns i området. Paret blev dock helt lämnade i sticket när övningen prioriterades att städas bort. Det är även därför det finns trovärdiga vittnesuppgifter på svensktalande personer som lämnar mordområdet och hör personerna säga att han skulle ju inte döda honom, eftersom de först antog att det var Olofs vän Theo som gått till kapp Olof och skjutit. För att skydda Stay Behind-organisationen och det hemliga avtalet som Sverige hade med USA och NATO vid denna tid behövde allt runt övningen bli en del av mörkläggningen. Det är därför som mordet aldrig kunde klaras upp normalt. Det är därför som polisen och Säpo lät gärningsmännen löpa mot att de höll tyst om allt som hände på mordkvällen. Det är därför som ett mycket trovärdigt Säpo-anställt vittne identifierade Anthony White i Säpos lokaler bara dagar efter mordet. Det är även därför samma vittne hör en Säpo-chef urskuldande skrika: han sköts inte som statsminister, han sköts som privatperson, eftersom det var Olof själv som bokat mötet med vem på Kreta utanför Dekorima på mordkvällen. Det är därför som Palmesken-utredningen aldrig utredde alla vittnesuppgifter om walkie-talkie-observationer från mordkvällen. Det är därför som Palmesken-utredningen förvanskade vittnesuppgifter och bortförklarade identifierade poliser från mordkvällen så fort journalister började gräva i uppgifterna. Det är därför som det bara efter några timmar efter mordet arrangeras så att den första oskyldiga syndabocken ska sättas dit genom att utnyttja Olof som Mårten som påhittat vittne till en efterföljande person från biografen. Den galna österrikaren, som han kallades, Walter Kirisitz, kom alltså bara undan
för att han hade ett polisalibi vid tiden för mordet, som Hans Holmér uttryckte det i boken, efter hans tid som spaningsledare. Redan tidigt användes media i mörkläggningen, både medvetet och omedvetet. Det är därför som tidningar började sprida felaktig information om att Mårten försökt rädda livet på sin far vid mordplatsen. Det var därför som TV användes för att förminska vittnens uppgifter, som mycket osäkra, redan i den första nyhetssändningen, de som faktiskt sett 2 personer i mörka rockar springa in på Tunnelgatan. Det var därför som TV användes för att lura in oskyldiga vittnen, som sett inblandade personer från mordkvällen, för att Palmeskenutredningen skulle kunna tysta och kontrollera dessa vittnen. Det förklarar de dåliga bortförklaringarna att Sveriges Radio skulle haft tekniska problem just på mordnatten och därför inte avbröt sändningarna. Det är därför som oskyldiga vittnen blev så smutsigt hanterade. Ett viktigt vittne blev trakasserad, hotad och psykiskt terroriserad när Säpo och polisen dök upp i tid och otid för att ställa irrelevanta frågor. Det är därför som ett annat vittne kände sig anklaga för mordet själv efter att ha utsatts för helt överdrivna, konfronterande förhör. Det är därför ett annat vittne blev hotad av en åklagare från Palmeskenutredningen för vad hon sett hända paret utanför biografen Grand. Under alla år blev det många fler avsiktligt felaktiga utpekanden tills Palmeskenutredningen, ledda av 3 åklagare och poliser, arrangerade och avsiktligt manipulerade materialet i åtalet som väcktes mot blandmissbrukaren Christer Pettersson, som ledde till att en helt oskyldig svensk person blev fälld i svensk domstol för mordet på en svensk statsminister. Samma statsminister som Christer till och med gillade. Vilket gör hela upplägget totalt orimligt. Det var efter detta som det inte längre fanns någon återvändo för att avslöja sanningen. Trots att det en tid efter blev allmänt känt med den topphemliga Stay Behind-organisationen. Det är därför som grävande journalister och en jurist, som ett tag var tänkt som svensk justitieminister, fick samtidiga förklaringar i allvarliga och autentiska hot om att Sverige som rättsstat kommer förlora sitt förtroende i hundratals år framöver om sanningen kommer fram. Det är även hela mörkläggningen av detta händelseförlopp som ligger till grund för citaten från framstående personer, som att Sverige ska skakas i grunden och att det är bäst om mordet förblir olöst och så vidare. Vi har alltså fått leva med fake news och vilseledande information i 37 år sedan dådet, bara för att skydda Stay Behind-organisationen initialt och sedan fruktansvärda svenska rättsövergrepp som en efterföljande myndighetslösning, bara för att allmänheten krävde att något skulle ske. Under alla år har vi fått misstänkta personer serverade på löpande band, trots att utredningsarbetet avsiktligt varit misskött, som en av de få ärliga åklagaren KG Svensson lyfte fram. Trots att Viktor Gunnarsson egentligen hade alibi av 2 killar i samband med mordet, vägrade Palmeskenutredningen efterlysa pojkarna. Materialet blev sedan avsiktligt manipulerat. Vittnen lovade pengar för att blandmissbrukaren från Sollentuna skulle kunna sättas dit. Christer, som inte ens var norr om Kungsgatan på mordkvällen och var på väg hem i samband med att mordet skedde. Vi har en utpekad bridspelande reklamgubbe från Täby som efter sin död blivit utpekad som gärningsman, trots att han egentligen bara var det förväxlade och flyende vittnet från mordplatsen som flydde från gärningsmannen upp på åsen för att sedan på tillbakavägen stoppa poliskommissarien Gösta Söderström på Kungsgatan, så Gösta i alla fall kunde vara första polis på mordplatsen. Denna hederlige kommissarien Gösta, som ägnade resten av sitt liv åt att försöka lyfta fram sanningen om mörkläggningen och tiderna. Något som är helt ovärderligt idag. Att sedan Palmeskenutredningen täcker upp för den ljugande, men det praktiskt vilseledande, vittnet Stig, genom att tillverka en påhittad taxichaufför på Kungsgatan, som mellan förhören byter plats på vart han skulle stoppat Gösta, och som i detaljerna inte alls stämmer överens med Göstas egna uppgifter.
alla belägg för att det här varit bakgrunden till vad som hände på mordkvällen och varför mörkläggningen och skenutredningen pågått under alla år baseras på vittnespsykologisk kunskap som redovisats utförligt på denna kanal. Så när andra under åren gjort försök att få till en helhet kring omständigheterna är det vetenskapligt testad kunskap som var skillnaden på om man kunde komma vidare i materialet eller inte. Så när det lätt går att gräva ner sig i signalementsuppgifter mellan olika vittnen i ett redan förvanskat och manipulerat Palmeutredningsmaterial, så är det psykologisk kunskap och stundtals provocerande metoder mot mörkläggarna själva som avslöjat och väglett hur utbrett hela mörkläggningen varit, speciellt i alla de forum som lockat till sig sanningssökarna, och hur media, via sina profiler, hjärntvättat befolkningen för att tröttna och till slut tro på den påhittade officiella sanningen som presenterats på en presskonferens och i en osannolik, fiktiv serie på en betalkanal. Allt detta bekostat av oss själva, i alla år, via våra hårt förvärvade skattepengar. Även om det kanske är svårt att ta till sig av alla de nya avslöjanden som presenterats på denna kanal, eftersom flera har varit mörklagda i så många år, så försök att ta till er av alla de svar på frågor som mycket duktiga och hängivna privatspanare och journalister lyft fram genom åren, som det nu äntligen kommer en rimlig förklaring på. De personer som vägrade ge upp och verkligen ville att sanningen skulle komma fram. Självklart har en del av dessa dragit allt för långtgående slutsatser i ren desperation och antagit att svenska personer, vanligtvis svenska högerorienterade poliser, skulle försökt ta ihjäl sitt eget lands statsminister, vilket i grunden och rent statistiskt är helt orimligt. Då du i en sådan situation riskerar att få ditt eget land, hela demokratin, släkt och vänner emot dig. Det är då det är så viktigt att inte bara gräva i detaljerna, utan verkligen att ta in alla svaren på frågor genom åren som faktiskt får sina rimliga motivbilder besvarade. Varför Hans Holmér, som redan var inblandad i planeringen av Stay Behind-övningen innan mordet, var tvungen att låtsas vara i Borlänge på mordnatten, eftersom han annars inte hade kunnat styra mörkläggningen och skenutredningen åt fel håll. Varför Hans Holmers chaufför berättat att han skjutsade runt hans på Sveavägen efter mordet för att kunna förstå hur han skulle kunna hitta på en alternativ historia om hur paret följdes av en gärningsman från bion, trots att gärningsmannen, som vittnet Inge Morelius riktigt beskrivit det, stod på Sveavägen redan när paret träffade Theo och sedan kom gående förbi Dekorima-hörnan. Varför inte Palmeskenutredningen väckte verkliga mordutredare på mordnatten, utan de fick läsa om vad som hänt i tidningen. Varför representanter från regeringen och utrikesdepartementet deltog i Palmerummet, om det nu officiellt skulle varit en ensam galning som utfört dådet. Varför en journalist på SVT som arbetade med poliser på mordkvällen och passerar mordplatsen efter mordet inte ens får reda på vad som hänt och vem som var drabbad. Varför andra poliser var så besvikna för att de inte fick hjälpa till att delta i sökandet efter mördaren av landets statsminister. Varför tiderna behövde justeras officiellt för att kunna städa bort den topphemliga Stay Behind-övningen, så att en inblandad polis skulle få möjlighet att ställa tillbaka sin privata bil på åsen som användes i övningen för att övervaka Palmes möte med Theo utanför Dekorima. Precis det som en person i polisens sambandscentral antog när hon utgick ifrån att en polis följt efter gärningsmannen direkt på plats. Varför Gösta Söderströms tider för när han ankom till mordplatsen alltid varit de helt korrekta och som han genuint och ärligt alltid satt sin heder på att vara riktiga. Varför Mårten Palme åker förbi föräldrarnas hem på Västerlånggatan för att låna extra nyckeln av grannen för att kunna hämta Olofs dagbokskalender, där självklart Olof hade skrivit upp sitt möte med Theo och möjligen även den samtidiga Stay Behind-övningen. Varför Lisbeth puttar bort de människor som försöker rädda livet på Olof
samtidigt som hon springer fram och tillbaka och viftar med armarna, bara för att hon vet hur många personer som är inblandade i övningen och som finns i omgivningen. Varför alla vittnesuppgifter om män med walkie-talkie från mordkvällen stämmer. Alla dessa vittnen som av Palmesken-utredningen blivit misstrodda, förnedrade och förlöjligade genom åren. Uppgifter som först kontrollerats när hängivna journalister har börjat gräva i det. Varför mycket trovärdiga tips om Sydafrika som kom in till utredningen låstes in i kassaskåp och sedan avsiktligt slarvades bort. Varför Hans Holmér sa att det var offret själv som valde mordplatsen, att hans formulerade sig som att det var när sanningen kommer fram och inte om. Att hans i en av sina efterföljande böcker uttryckte det som att Olof Palme hade skjutits i bakhåll på öppen gata, vilket precis stämmer med vad som verkligen hänt. Varför Olof Palmes egna, hemliga agent i Sydafrika, när hon hörde om vad som hänt, förstod att sydafrikanska regimen låg bakom och har aldrig ändrat sig efter det. Hon som delade ut otroliga summor till apartheidmotståndet för Olof Palmes och Sveriges räkning. Varför varningar från en dokumentärfilmare som varit i Sydafrika och träffat sydafrikanska agenter aldrig ens utreddes av Palmesken-utredningen. Agenter som berättade precis vilka tidigare kollegor som låg bakom mordet och till och med har bevis för hur mycket yrkesmördaren fick för att han avrättade Olof. Varför Palmesken-utredningen inte gjorde något när väl allt avslöjades i Sydafrika 1996, förutom att skicka ner den tidigare polisen Tommy Lindström, som såg till att uppgifterna försvann och att personerna sedan skyllde på alla möjliga olika personer, bland annat en svensk, bosatt på norra delen av Cypern, som till och med skickade egna tips till Palmesken-utredningen för att hjälpa till. Varför det i förhören med de inblandade sydafrikanerna bara konstaterats att de inte ens skulle varit i Sverige vid tiden för mordet, trots att hjärnan bakom var identifierad av ett mycket trovärdigt vittne en vecka innan mordet och enligt en spaningsledare befunnit sig i Stockholm på mordnatten. Samtidigt som yrkesmördaren och skytten blivit identifierad i Säpos lokaler kort efter mordet. Varför det officiella mordvapnet, Magnum-revolvern, kanonen, den typen som Hans Holmér satt och viftade med på presskonferensen, aldrig var det egentliga mordvapnet, eftersom de flesta vittnena bara hörde smällare på mordkvällen. Varför det är mycket större rimlighet i att mordvapnet är det som hittades i ett prång av ett vittne norr om mordplatsen 2 dagar efter mordet och bara genom polisens hantering av fyndet belägger att det kan vara mordvapnet, eftersom polisen antecknat fyndet som hittat i en sandlåda och sedan slarvat bort vapnet. Varför kulorna blev utlagda i efterhand för att stärka att det skulle vara ett kraftigt vapen som används, eftersom gärningsmannen aldrig hade kunnat veta om Olof hade skyddsväst på sig. Trots att de verkliga kulorna, enligt experter, med största sannolikhet bara blivit småbitar när de träffade marken. Varför kriminaltekniker hävdat att kulorna inte låg där när de letade efter spår och att riktningen på blodstänken och därmed kulan som gick genom Olof Palmes kropp aldrig hade kunnat hamna bakom en pelare, som officiellt påståtts. Varför polisernas märkliga beteende upp på åsen när de bara körde förbi det efterföljande vittnet Lars, medan han i sin ensamhet gick runt och letade efter en gärningsman som kunde ha gömt sig bland byggnadsställningarna. Varför personen som gömde sig för Lars när han kom upp för åsen var den polis som ställt tillbaka sin privata bil han använde på Sveavägen för att övervaka mötet mellan Olof och Theo, och som han sedan inte ens hämtade ut på över en månad efter att den blivit bortforslad. Varför vittnen Yvonne Jeminen och hennes sällskap aldrig träffade några poliser efter trapporna, men som hon ställde upp på och uppgav bara för att hennes sällskap var gift vid tidpunkten och hade en gravid hustru hemma som senare skilde sig när allt uppdagades. Det är därför som sällskapets namn var förvanskat i det första förhöret med Yvonne. Varför grandmannen, som konstnären tecknade skisser från minnet på
och som är mycket likt, i helt avgörande detaljer, Theo från Kreta. Att det var Theo som vittnena Nikola, Sigge och Claes såg, både före och efter skotten, först följa bakom paret på avstånd och sedan panikartat sprang zigzag från mordplatsen, norrut. Varför det finns en grekisk man uppsatt på ingångsanmälan som uppenbart har ett helt fiktivt uppdiktat vittnesmål och aldrig skulle ha tagits till polisstationen för förhör. Bara för att låtsas som att det var ett vittne från mordplatsen, trots att det var Theo som blev intagen på förhör. Varför alla undersökningar av material och annat gjordes av personal från NATOs högkvarter i Europa, Wiesbaden, istället för att fråga svenska experter. Varför fantombilden togs fram så fort, med personal från Wiesbaden, bara för att snabbt kunna servera Palmesken-utredningen med vittnen från mordkvällen, för att kunna tystas och kontrolleras. Varför man från Palmesken-utredningen hävdade att mordet var mycket välplanerat och att Ingvar Carlsson, bara dagar efter mordet, hörde av sig till Ulf Adelsohn och förklarade att det hade varit bättre om det varit en enstaka vettvilning och att mordet var mycket välplanerat, lång tid i förväg. Varför belöningen, som skruvades upp i efterhand, till 50 miljoner, aldrig var aktuell, eftersom det skulle leda till att en dom vunnit laga kraft, vilket aldrig kunnat gälla de verkliga mördarna, som gått fria från mordet. Det handlade bara om att locka in personer till utredningen för att tystas och hotas. Precis som vittnen blivit. Varför Palmesken-utredningen, bara en dryg månad efter mordet, flyttar på en taxibil från en korsning längre söderut till den vid mordplatsen, bara för att skaffa sig fler vittnen som de kan styra och kontrollera och som helt plötsligt börjar se gärningsmannen springa, där det till och med är omöjligt att se. Varför samma vittnen som redan tidigt gick med på Palmesken-utredningens egna beskrivning av händelseförloppet, långt senare, fortsätter att vara Sken-utredningens språkrör för vem som ligger bakom mordet, samtidigt som de förminskar verkliga vittnesmål från mordkvällen. Varför det är samma personer som år ut och år in kommenterar materialet och nya vilseledande spår som dyker upp. Leif G. W. Lampers, Gunnar Wall. Varför åklagaren, när han ringde Veckans brott, förklarade att han skulle komma med ett besked i åtalsfrågan, trots att han aldrig hade haft en möjlighet att väcka åtal mot Stig Engström, om det skulle varit honom han då planerade att avslöja. Varför presskonferensen blev en sådan besvikelse, när Stig blev den utpekade, trots att spaningsledaren tyckte att Sydafrika var det mest intressanta spåret. Varför åklagaren bara valde ut de 2 vittnen av alla de som hittats på i den fiktiva boken, just bara för att det faktiskt var just dessa vittnen som såg förväxlade Stig på mordkvällen fly från mördaren upp för trapporna till åsen. Det är ju så uppenbart att det var just kepsen och handledsväskan som det bara var Stig som använde runt mordplatsen. Varför förklaringen till vändningen mellan åklagarens samtal med Veckans brott och presskonferensen egentligen handlade om förhandlingen med Sydafrika om att ge gärningsmännen amnesti för brotten, om de berättade om vad som hände, precis det som Göran Björkdahl kommit på och presenterat för utredningen under lång tid, men som tydligt visades i tv-serien nyligen, innebar att den svenska regeringen inte hade något intresse av att genomföra och därför lägga locket på. Förstår ni inte att det är svaren och förklaringarna på alla dessa frågor som ger belägg för att allt stämmer? Förstår ni inte att det är avsaknaden av debatter på alla avslöjanden som kommit på denna kanal som är belägg för hur utbredd mörkläggningen varit och hur länge den pågått? Förstår ni inte att det är bemötandet man får i olika forum för alla dessa avslöjanden som även det ger belägg för hur nära sanningen man är? Den totala avsaknaden av konkreta, sakliga diskussioner om de vetenskapliga grunderna som utvecklats enormt de senaste åren inom vittnespsykologisk kunskap. Avstängningarna i olika forum för sakliga argument. Raderade konton i olika forum.
Uppenbart tillbakahållande i antalet visningar och medlemmar på denna YouTube-kanal. Fundera på vilka myndigheter som har möjlighet till sådant. Precis som Lars Borgnäs fick information om av en person med insyn i utredningen fanns det alltså inga svenskar alls inblandade i mordet. Det var sydafrikanska säkerhetsagenter som på uppdrag av den sydafrikanska regimen som hade utsett Olof Palme till regimens fiende och därför planerade Craig Williamson mordet genom att infiltrera parets vänner på Kreta, precis som han tidigare infiltrerat International University Exchange Fund, där han såg till att stjäla pengar till att bygga Daisy Farm. Där planerna för att mörda Olof tog form. Det var via Craigs båt, Tetoulisas, som låg i Pireus utanför Greklands huvudstad Aten, som Craig hade möjlighet att ta sig till Kreta som turist, veckan före paret Palme kom dit i september 1985. Då Olof fick det ärvda huset av Theo, samtidigt som han blev utnämnd till hedersmedborgare i den lilla byn på Kreta, som vi har fått berättat för oss i SVT-programmet, som skulle locka in vittnen i utredningen, genom att låta Theo vara den som syntes mest i bild, och blev inzoomad. Precis som andra klipp från nyhetssändningarna, som sedan upprepas i årskrönikan det året. Många villospår har alltså genom åren lagts ut, som att svenska högerorienterade poliser skulle varit inblandade i själva mordet. Poliser som redan under den tidiga utredningen fick leverera material till polisen och andra tjänster runt Palmeskenutredningen. Bland annat en person som sedan blivit riksdagsledamot. Höga poliser har tipsat journalister om att gräva i dessa spår, samtidigt som framstående personer har pekat åt samma håll, samtidigt som en sitter som en låtsasprogramledare i TV och hindrar alla privatspanare från att lyfta fram alla verkliga argument kring polisernas märkliga beteenden uppe på åsen. Ni förstår nu bättre varför granskningskommissionerna bara varit ett spel för galleriet, för att bara låtsas utreda om fel begåtts. Ni har sett hur man vid kontakt med den enda som faktiskt var delaktig och kritisk mot granskningarna väckts av ett stort intresse av informationen på denna kanal, som sedan bara slutat svara på meddelanden. Hur det kastats journalistiska guldspadar på böcker, som uppenbarligen varit avsiktligt vilseledande, att hänga ut oskyldiga som gärningsmän eller begrava viktiga uppgifter. Allt i girighetens namn, för att tjäna pengar på att begrava sanningen om vad som verkligen hände på mordkvällen. Kom ihåg skillnaden i motiv och uppsåt, när det inte är av okunskap eller slarv, utan medveten aktiv handling att dölja sanningen för smutsig och girig ekonomisk vinning. Ni har även fått följa med på resan av att försöka nå ut med denna information och hur man blir behandlad i olika forum, när man för en gångs skull kommer med verkliga och kunskapsbaserade avslöjanden. Hur man blir hånad, förlöjligad, uppmanad att söka läkarvård, hotad om att man blivit polisanmäld. Ni har då fått en bättre bild över hur bred och resurskrävande mörkläggningen fortfarande är, trots att skenutredningen nu är nedlagd. En utredning som fortfarande bara skickar ut alldeles för maskade dokument från utredningen, trots att det finns jämförelser av omaskade dokument som visar att maskningarna bara är godtyckligt grundade. Allt för att dölja och vilseleda personer som söker sanningen bakom mordet och mörkläggningen. Vad som verkligen avslöjar allt är den totala avsaknaden av relevanta, intresserade, nyfikna frågor på hur avslöjandena i denna utredning har genomförts. Det har grundligt redogjorts för många av de vittnespsykologiska metoderna som idag tillämpas i olika rättssystem runt om i världen, och på vilka grunder genom hela utredningen som detaljer har analyserats och tolkats. Kom ihåg att kunskapen bidrog starkt till att frikänna Christer Pettersson redan på 80-talet. En kunskap som har utvecklats enormt sedan dess, och nu med bevisning i form av de NA, där tidigare utpekade dömda personer får upprättelse, har man fått otroliga möjligheter att reda ut hur vittnesutsagor och utpekanden tidigare har kunnat fått sådant avgörande utrymme, men
ändå vara så felaktigt, så dömda personer har fått sina liv förstörda på grund av det. Det är med just denna kunskap vi har kunnat avslöja att Mårten aldrig var på ett förhör under mordnatten, eftersom att både Mårten och förhörsledaren har så olika uppfattningar i olika uppgifter om hur själva förhöret skall ha gått till, på den mycket, för alla inblandade, minnesvärda mordnatten, att händelsen aldrig kan ha hänt. Det spelar alltså ingen som helst roll vad som står i förhöret om man inte förstår vad det påhittade faktiskt handlade om. Det är i de episodiska beskrivningarna av händelseförloppet som i huvudsak stjälper denna skenutredning och inte de semantiska manipulationerna i materialet. Börje Wingren kan inte i ett första förhör säga att han var och hämtade Mårten på förhör och sedan i ett tillrättaläggningsförhör uppge att han inte gjorde det. Ska man peka ut några svenska högerorienterade poliser för att mörda sitt eget lands statsminister, måste man även svara på frågorna varför Mårten inte bara åker förbi föräldrarnas hem och lånar nyckeln av grannen för att hämta Olofs dagbokskalender, trots att hans far ligger skjuten för döden på ett sjukhus. Man behöver också förklara varför Mårten ställer upp på lögnerna om det påhittade förhöret på mordnatten och slätar över uppgifterna i efterkommande förhör och under i rättegångarna. Det är här alla andra går vilse och kunskapen i vittnespsykologi kommer till sin fulla rätt. Nu när vi börjar förstå precis vad som hände på mordkvällen och verkligen kan förstå hur olika vittnen har uppfattat situationen, hur skenutredningen har försökt manipulera materialet och påverka vittnena, kommer kunskapen inom detta område att utvecklas ännu mer framöver. Där kommer intresset och fokus ligga för resten av livet. Bara för att det är så viktigt och så intressant och utvecklande för en själv. Om dessa framsteg och avslöjande delas med andra beror helt på intresse och engagemang från andra att hjälpa till med det övriga och försöka få fram sanningen. Det övriga, som att ge de oskyldigt inblandade upprättelse för vad de varit med om. Det går inte att leva i ett samhälle där oskyldiga medmänniskor inte får reda på vad det är som drabbat dem. Varför de fått sina liv, till viss del, förstörda. Av allt som hänt. Det går inte att leva med den här vetskapen, utan att känna att man gjort allt för att sanningen ska komma fram. Så vi kan gå vidare med erfarenheterna och säkerställa att det inte händer igen. Tänk alltid på att det kunde varit du själv som råkade vara på en stor gata en kväll i Stockholm och bevittnade något fruktansvärt. Något som du fått sota för hela ditt liv, när du bara försökt vara ärlig och sanningsenlig, kanske osjälviskt vågat försöka hjälpa de drabbade, fast du inte ens gjort det förut. Kanske vågat följa den personen du antar i gärningsmannen, bara för att ingen annan verkar göra det. Kanske vågat stå på dig, trots att du blir misstänkliggjord, hånad, förnedrad i vittnesförhör och under rättegångar och så vidare. Jag erkänner direkt att jag nog inte vågat och gjort samma sak, men det är dessa personer jag vill hjälpa och skydda med den kunskap jag har. Det är dessa jag vill ha i mitt framtida samhälle. Därför måste sanningen komma fram, så dessa hjältar kan få upprättelse. En gång för alla. Som det tidigare nämnts om i flera sammanhang och beskrivits tillvägagångssättet kring, så spara ner alla dessa filmer på denna kanal. Även om ni själva inte förstår eller kan ta till er av innehållet, så kanske ni i framtiden kommer att förstå vad det var ni missade. Nu har ni i alla fall möjligheten att förstå vad som hände en kall februarikväll för över 37 år sedan och vad som ligger bakom och varför vi aldrig fick veta vad som hände. Det finns såklart många nyfunna sorgliga erfarenheter av att genomföra en sådan här utredning. Såklart har alla de oskyldigt drabbade vittnen varit den största, men även de som tvingats in i utredningen, trots att de inte haft med mordet att göra. Att Lisbeth ställde upp på lögnerna och mörkläggningen är förstås fruktansvärt. Men det förklarar också hur hon kunde göra det. Att Lisbeth egentligen inte var den personen som satte sig på tvären, utan mer eller mindre blev tvingad in i det,
samtidigt som hon skulle hantera sorgen efter Olof. Det är även många poliser som blivit drabbade av mörkläggningen, trots att de bara gjorde sitt jobb på mordkvällen. Och som sedan har fått lida för många av de utpekanden som skett genom åren. Även alla utpekade syndabockar, som på ett rättsvidrigt sätt utpekats på olika sätt och bara kommit undan för att oinblandade poliser, en rakryggad åklagare, en vittnespsykolog och jurister i hovrätten lyckats sätta stopp för det. Att så många varit delaktiga i själva mörkläggningen aktivt, i alla de forum och i media. Hur det hela tiden kommit fram, helt vilseledande information som bara ska få folk att tröttna. Att så mycket av mina hårt förvärvade skattepengar genom åren har gått till att stötta denna mörkläggning. Här kan inte jag se någon väg än att pressstöd och andra ekonomiska styrmedel måste försvinna för att återuppbygga förtroendet för granskande journalister och media igen i Sverige. Det är inte bara för rättsstaten som förtroendet kommer att vara noll. Det är även förtroendet för svensk journalistik och vilka mediainrättningar som finns i Sverige. Det är även sorgligt med alla de som bara trycker på en gilla-knapp och köper mörkläggarnas sanningar utan att ens granska fakta och belägg. De som okritiskt sponsrar och betalar för att uppmuntra till en fortsatt mörkläggning. Men kanske sorgligast av allt, att när väl sanningen kommer fram finns det knappt någon som förstår vad det handlar om, hjälper till, uppmuntrar, stöttar i att få fram sanningen. Tänk om man hade fått varit med på privatspanarnas möten när det begav sig. När folk verkligen engagerade sig för att lyfta på varje sten för att få fram sanningen. Som jag frågade tidigt i forumet Palmerummet på Facebook, när jag insåg att kunskapen och intresset jag hade verkligen gjorde skillnad i materialet. Vilka vill vara med och skriva historia? Det var inte mycket hjälp som erbjöds. Fundera själva på om ni hade helt rätt kunskap som grund för att ta fram sanningen ur samma material som vi alla har tillgång till. Hade ni då velat haft hjälp? Speciellt som det är så många som motarbetar dig. Fundera på vad du har för motiv till att inte hjälpa till. Hur långt från sanningen som dina egna teorier varit. Hjälp i alla fall, gärna till, att hylla alla de grävande hjältar genom åren, som Gösta Söderström, Sven Aner, Lars Borgnäs, Erik Amkoff, bröderna Putjainen, Fritz G. Pettersson, Olle Ahlsen, Ingvar Heimer och flera. Många som blivit idiotförklarade av mörkläggare. Men framför allt hylla Boris Ersson, som redan 1994 åkte ner till Sydafrika och fick reda på det mesta om vilka personer som låg bakom mordet och vilka som inte gjorde det. Att Palmesken-utredningen helt ignorerade Rian Standers rop på hjälp för att vilja få skydd för de uppgifter han lämnat bekräftar bara hur ointresserad Palmesken-utredningen varit av det verkliga spåret och att sanningen skulle komma fram. Som tur är förstod Boris själv hur märkligt Palmesken-utredningen agerade och krävde att med egen polis, som han hade förtroende för, få bli förhörd angående hans anteckningar, så de hamnade i utredningen. Det ska Boris ha all respekt för, så här långt senare. Det går inte heller att undvika att lyfta fram Göran Björkdahl, som kreativt verkligen ville få till, så vi kunde få förklaringen till vad som hänt på mordkvällen, utan att för den delen behöva straffa någon, innan mörkläggningen, för att skydda förtroendet för den svenska rättsstaten. Den som arrangerat och manipulerat fick en oskyldig person, dömd för mordet i svensk domstol, tog vid. Göran, som genom sitt agerande synliggjorde precis hur mörkläggningen avslutades, genom den helt orimliga svängningen inför presskonferensen 2020, och att i efterhand fått förklaringen från sydafrikanska personer, hur Sverige och sydafrikanska regeringarna lagt locket på för att skydda Sverige från att få leva med ett lågt förtroende för Sverige som rättsstat i århundraden. Det är verkligen inte lätt att vara stolt svensk längre. När Olof Palme själv dras i smutsen från personer med helt sjuka teatermordsteorier och anklagelser om sjukdomar och utomäktenskapliga affärer.
Att ingen längre ens försvarar Olof är en stor sorg. Speciellt som det nu handlar om att många ska tjäna pengar på mörkläggningen, lura folk att bidra ekonomiskt till sin egen hjärntvätt. Allt för att till varje pris fortsätta dölja sanningen. Och när du ställer upp för de oskyldiga vittnenas skull och försöker lyfta fram sanningen av vad som hände på mordkvällen, blir du hotad med polisanmälning av helt ogrundade skäl. Välkommen till verklighetens aktuella och högst aktiva skenutredning och mörkläggning.